Padlet är ett mångsidigt onlineverktyg, till exempel om du ska planera eller strukturera någonting, vare sig du vill göra det ensam eller tillsammans med någon som du jobbar ihop med. När du kommer till Padlet så kan du direkt här välja att du vill skapa en ny Padlet helt utan att registrera dig eller göra någonting annat. Men jag tycker ändå det är väldigt praktiskt att vara registrerad, för då får du lite extra funktioner och framförallt får du mycket lättare att hitta dina Padlets i efterhand. Jag har registrerat mig, så jag klickar på logga in. Och här ser du att man kan också välja att logga in med Google eller Facebook om du skulle föredra att göra det. Men jag har en Padlet-inloggning, så jag använder den. Och när jag då loggar in så ser jag alltså mina Padlets och jag ser vad som har hänt på dem. Och sen klickar jag här uppe för att jag vill skapa en ny Padlet. Och då får jag omedelbart upp min Padlet och sen så får jag en ruta här där jag kan skriva vad den ska heta på riktigt. Man får alltid ett sånt här lite fånigt förslag på vad den kan heta. Jag får en slumpad bakgrund här och ifall jag inte gillar den så går jag lite längre ner. Och då finns det några stycken till att välja ifrån. Eller så kan jag klicka här på More och så finns det ännu fler bakgrunder att välja från. Och om jag vill så kan jag också välja att sätta en liten symbol för Padletten. Och det tycker jag är kul. Och det är samma här, att det finns också More att välja flera. Och sen slutligen här längst ner så är det praktiskt att skriva ett adressnamn som blir lite enklare än det här slumpade som kommer automatiskt. Och när jag har valt adressnamnet så kan jag gå upp och klicka på Next. Och här skulle jag nu kunna ta och välja inställningar för delning. Men jag tror faktiskt att vänta med dem ett slag så ska vi gå tillbaka till dem sen när jag har visat hur enkelt jag jobbar i min Padlet. För det riktigt smidiga nu i en Padlet det är att jag bara dubbelklickar någonstans för att sätta upp en lapp på min anslagstavla. Och när jag har satt upp lappen så kan jag skriva i den. Jag kan skriva rubriker och jag kan om jag vill skriva ett förtydligande. Och jag kan också här längst ner bifoga en bild eller ett dokument som mer förklarar vad jag har tänkt mig. Och när lappen är klar så klickar jag utanför. Och så dubbelklickar jag för att göra en ny lapp. Och de här lapparna de blir alltså då som notislappar på en anslagstavla. Så jag kan klicka och dra för att flytta runt dem på det här viset. Men jag kan också välja att jag vill redigera en lapp eller att jag vill ta bort en lapp. Det jag gillar allra bäst med Padlet det är att det är så oerhört lätt att samarbeta i. Jag går helt enkelt bara upp här och klickar på Share. Och sen är grundinställningen på varje Padlet är att den har en hemlig adress. Och det funkar alldeles utmärkt. Jag bara behöver tala om den här adressen för de som ska samarbeta med mig. Sen är grundinställningen att de som får adressen kan skriva. Alltså lägga till fler lappar. Men jag vill utöka det lite grann för jag vill att de som får adressen även ska kunna moderera. Det vill säga kunna ändra i de lappar som finns där och uppdatera allting. Så jag klickar på moderera och så sparar jag den inställningen. Och sen behöver jag helt enkelt bara tala om den adressen för den jag ska samarbeta med. Och det finns faktiskt till och med en funktion här på Share Export där jag kan få en QR-kod. Eller kopiera länken eller till och med skicka ett e-mail eller skicka via Facebook på vilket vis jag nu vill dela med mig. Men nu har jag då alltså fått in min kollega på den här Padletten. Och han börjar skriva på sitt håll. Och efterhand som han har skrivit klart så kommer det upp som lappar även hos mig. Och vi kan tillsammans flytta runt och organisera de lapparna. Och vi kan jobba precis samtidigt så jag kan också gå in och skriva en lapp nu. Och lägga den där jag tycker att den ska vara. Och när vi är nöjda med vår planering så kan jag helt enkelt gå in under Share och Share Export och så en bit ner. Så kan jag välja att spara hela vår anslagstavla som en bild.